Om du letar efter en specifik inlämnad uppgift från en specifik student kan det kännas lite överväldigande, särskilt om det finns många uppgifter och många studenter i kursen. Tricket är att gå via omdömen. Och du börjar med att klicka på omdömen. Och sen är en bra början att börja och söka på den studentens namn. Man behöver inte ens skriva hela namnet utan några bokstäver räcker. Om du sedan vet ungefär var i kursen uppgiften finns så blir det ännu enklare. För då kan du använda filtren i omdömesboken. Och jag råkar veta vilken modul den finns i så jag väljer att filtrera efter moduler. Och sen hoppar jag till den modul där jag vet att uppgiften finns. Och då hittade jag väldigt enkelt uppgiften. Det var den här jag var intresserad av. Och för att nu komma direkt till Bertils inlämning så klickar jag i den här lilla rutan. Så att jag får upp denna filen som pekar åt sidan. Och när jag klickar på den så får jag upp sidofältet. Och här väljer jag SpeedGrader. Och då kommer jag rakt in i SpeedGrader på den uppgiften och på Bertils inlämning.